Det här är faktiskt en av de svåraste vrakplatser jag någonsin har jobbat på, ärligt talat. Det är riktigt bökigt, mörkt, djupt, taskig sikt och sen det här att det är så jävla stort. I december 2021 hittades vraket efter Vasas systerskepp Äpplet. Vraket ligger i ett militärt skyddsområde utanför Vaxholm, så här råder dykförbud. Men med marinens hjälp har vraket kunnat undersökas. I mars 2023 är vraks marinarkeologer och marinen tillbaka på platsen. Tidigt görs en oväntad upptäckt. Redan första dagen när vi kommer ner så påträffar vi ganska omgående vad vi tror är vapenskölden. Så det är 2 stora lejon som ligger där och kanske en krona. Det är väl nog ingen som har trott att skulpturer skulle vara kvar, så det är verkligen otroligt häftigt. Efter Vasas förlisning 1628 byggdes 3 liknande skepp. Äpplet, Skepter och Kronan. De har kommit att kallas för Vasas systerskepp. Men till skillnad från Vasa så seglade de och deltog i krig. Äpplet var det första och sjösattes 1 år efter Vasa, 1629. Jag hade aldrig trott för det första att vi skulle hitta Äpplet. För det är så mycket förstört i det här området. Vi trodde vi skulle hitta lite bitar, brädbitar och sådär. För det första att bara hitta själva det fartyget var ju en sensation. Äpplet sänktes medvetet och är ett av många fartyg som ska ha sänkts i det här sundet. Vrak och andra konstruktioner bildade en undervattensbarriär för att skydda mot fiendeskepp och kontrollera sjöfarten. Det här är en försvarsteknik som används runt Östersjön i över 1000 år. På 1800-talet muddrades och sprängdes barriären vid Vaxholm för att ge plats åt djupgående fartyg. En fråga som har varit med hela tiden, det är ju hur de gjorde när de sänkte de här fartygen. Tog de bort rubbet, allting som var, vad ska vi säga, av värde, eller som vi tänker är av värde idag. Skulpturer till exempel. Men här kan vi ju bevisligen se att de inte har gjort det. Vi kommer ner och så ser vi det här lejonet som tittar rätt upp mot den. Det ligger platt på botten och på ryggen om man säger. Först trodde vi att det var en sån lejonmaskaron som sitter på kanonportarna. Men när man insåg att det var ganska stort och att vi var i akten och sen ser vi det andra lejonet också, då förstår vi att det är riksvapnet vi har där. Och det är ju, ja, det är superhäftigt helt enkelt. Lejonen påminner starkt om de som syns på Vasa och är en del av riksvapnet. Akten är till stor del övertäckt av timmer, men någon av skulpturerna här borde föreställa ett äpple. För att flytta timmeren behövs länsstyrelsens tillstånd, men vraket kan redan nu ge forskarna nya inblickar. Äpplet ger väldigt mycket kontext till Vasa, för de byggdes ungefär samtidigt. Och alla ändringar man gjorde i Äpplet man gjorde innan man visste att Vasa var fel konstruerad. Så hur nära är de? Kan vi se skillnader? Under 4 intensiva dagar undersöker marinarkeologerna och marinen Äpplet. Man tar fram en 3D-modell av vraket, vilket blir en ovanligt svår utmaning. Det är dålig sikt och vraket är stort och sönderfallet. Vi har ju dragit ut måttband mitt i fartyget. Vi har ett på utsidan av fartyg som går till samma timmer i akten. Vi har 2 nedstigare med insimningslinor. Men trots det här, när man är på vraket, tappar man bort sig från måttband och då vet man inte riktigt var man är någonstans på vraket helt enkelt. För det är så jäkla stora dimensioner och det är väldigt rörigt. Men de djupa kunskaperna om Vasa blir här en räddning. Precis som Äpplet ger kontext till Vasa, Vasa bidrar med kontext till Äpplet. Så vi kan titta på Vasa och det hjälper dykarna att orientera sig på botten, att känna igen vad de tittar på, för att man har väldigt begränsad tid på botten. Vraket är en stor plockarpinne. Mellan dykningarna undersöks vraket också med ROV, en undervattensrobot. Tillsammans med filmer och 3D-modeller ger det en chans att undersöka vraket ovanför ytan. Och att vraket är sönderfallet kan till och med vara en fördel. Det här undertimret som du tror är Mesanmasten? Nej, det ligger flera. I den förstörda kondition som vraket är, det ger chansen att titta på saker vi kommer aldrig att se på Vasa. För vi jagar inte tillåten att plocka isär Vasa. Konstruktionsdetaljer och timmer, allt bidrar till helheten. Och kanske döljer sig ännu fler skulpturer på botten.
det finns mer skulptur. Vi har ju sett efter sidorna på fartyget där i akten har vi sett ornamentik och sådär. Och många av dem ligger upp och ner så det är svårt att se. Och vi försöker ju liksom inte röra i det här skedet då. Det gör vi senare skede med tillstånd från Länsstyrelsen. Det är otroligt sällan man hittar skulptur på fartyg. Det kan vara en och annan sådär. Men att vi har här hela akterspegeln med hela skulpturutsättningen och förmodligen mer då. Det är ju sensationellt. Det är ingen som har trott att man skulle kunna hitta de här skulpturerna, att man har strippat fartygen. Det är därför de alltid haft så taskig stämpel, ärligt talat, de här medvetet sänkta skeppen. Nu kan vi börja titta på, är det samma skulptör som Vasa? Man skulle kunna titta på färgsättning. Det är inte så ofta i arkeologin att vi har chans att titta på 2 skepp byggd samtidigt av samma arbetskraft och har chansen att jämföra. Så från ett rent arkeologiskt perspektiv, jag ska säga att det är en unik möjlighet vi har. För vi har chansen att jämföra Vasa och Äpplet och båda ger mer mening till den andra.